kameran som vi använder oss av skulle vara klart roligare om man såg dels hela spelbrädet och dessutom om kameran hade varit sugen på att följa efter bollen en aning. För att lösa det här med kameran så tar vi och markerar vår kamera och ger den en liten annan position. Vi tar och flyttar kameran en aning och sen så tar vi och tiltar den lite nedåt tycker jag. På det där sättet, låt oss säga att vi tiltar den 45 grader neråt. På det sättet så ser vi hela spelbrädet när vi håller på och grejar här. Ett sätt vi kan lösa det här på att låta kameran flytta sig med spelaren är ju att låta kameran vara ett barn till våran spelare. Så vi har våran spelare och spelaren har i sin tur sin kamera. Vi tar och tittar på hur det där blir. Vi startar spelet och allt ser ju bra ut. Om vi tar och börjar röra lite grann på oss så ser vi nackdelen med att låta spelaren vara ett barn till kameran. Vi flyttar ju naturligtvis inte riktigt oss på det sättet som vi hade funderat på eller det sättet som vi skulle kunna tro är. Om vi ändrar våran inställning här till att titta lokalt på det hela så ser vi nästan anledningen varför. Spelaren som vi har framför oss flyttar hela tiden sig runt omkring, eller hur? Spelaren är ju en boll och bollen rullar fram på vår spelbana. När vi tittar på spelaren sen så tittar vi ju naturligtvis på spelaren. Och eftersom kameran är ett barn till spelaren så när spelaren roterar, roterar även barnet. Alla tre axlarna roterar på det där sättet och det var ju kanske inte riktigt på det sättet som vi ville ha det. Om vi tittar på vårt spelplan när vi spelar spelet så ser vi tydligt hur kameran snurrar hejvilt runt. Om vi tar och slår på, om vi tittar på våran player och slår på local eller global mod och tittar på hur det ser ut så ser vi lite tydligare att bollen roterar hela tiden. Så bollen roterar och kameran roterar som vi ser här på gizmosarna. Kameran roterar med bollen hela tiden och så vill vi ju inte riktigt ha det. För att snygga till det där, för att få kameran att agera på det sättet som vi antagligen vill göra, så behöver vi en kamerakontroller. Jag markerar min kamera och väljer att skapa mig ett nytt skript som jag kallar för Camera Controller. Jag ser till att det här skriptet läggs på min main camera. Om vi markerar main camera så ser vi att våran camera controller så där. Nu är våran camera controller fast på kameran. Om vi tar och klickar på vår camera controller. Jag tror inte den landade riktigt där den skulle. Vi tar bort våran camera controller och markerar våran kamera och säger add component, new script och där skapar oss en camera controller. Där. Vi har nu fått skriptet, det ligger på fel ställe, det ligger inte i skriptskatalogen så vi flyttar inte skriptskatalogen och ser nu här på våran main camera att vi har fått en camera controller. Vi dubbelklickar på den här camera controllern, det är ytterligare ett sätt vi kan använda oss av för att öppna ett skript i Unity. Och det vi ska göra nu är att skriva den lilla kod för att se till att kameran inte snurrar med. Vi vill i den här kunna koppla ihop våran spelare och våran kamera. För att lyckas med det där så behöver vi ta reda på vår spelare och vi behöver ta reda på vilken riktning som kameran ska titta i.
Jag tar i vanlig ordning och gör en referens till min spelare. Jag kallar spelaren för min player. Jag behöver dessutom ha reda på en riktning som vi ska peka vår kamera i. Vi kallar den för en vektor 3 och jag döper den här till en offset. För att få reda på var någonstans kameran ska vara i förhållande till spelaren så behöver vi ta reda på var någonstans som spelaren är och var någonstans kameran är. Jag börjar med att ta reda på min offset som jag vill ha mellan kameran och spelaren. Den offseten får jag reda på genom att titta på vad är transform.position, det vill säga vilken position befinner sig min spelare i för tillfället. Och sedan vill jag använda mig av en annan Unity-funktion som heter late update. Late update är ytterligare en av Unitys inbyggda funktioner. Late update är en funktion som automatiskt av Unity anropas efter det att fixed update har anropats. Så fixed update hanterar alla fysikaliska anrop. Update hanterar allt som ska förändras per frame. Och late update är den sista som anropas alldeles före framen är färdig att ritas ut på skärmen. Late update är helt enkelt en update som är det sista som kommer i varje frame. Och det jag nu vill göra är att ta reda på kamerans position. Var någonstans ska kameran vara någonstans? Jag säger att kamerans position ska vara spelarens position. Och spelarens position får jag reda på genom att fråga player.transform.position. Nu befinner sig kameran och spelaren på precis samma ställe. Men jag vill ju flytta lite grann på kameran så att kameran landar lite ovanifrån så att säga. Så jag tar och lägger på min offset på det där och så tittar vi hur det ser ut i Unity. Trycker på play-knappen och det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss det där. Vi stänger av spelknappen och återvänder till Unity. Vi har några saker som vi behöver ändra här. Kameran är ju fortfarande ett barn till spelaren och hela poängen var ju att vi inte ville ha kameran som ett barn till spelaren på det sättet. Så vi drar loss kameran ifrån den här. Sedan har vi i vårt kameraskript en referens till en player, men vi behöver säga vad playen är. Vi har ju räknat ut var någonstans kameran ska vara i relation till vår player. Men vi måste ju berätta vilken player vi menar. För att göra den referensen i Unity ser vi till att ha main camera iklickt så att vi ser i inspektorn för kameran referensen till playen. Därefter så trycker vi på den player och håller och drar och släpper vår player på dess position där. Nu har vi gjort en referens till vår spelare på vår kamera så nu borde saker och ting se lite trevligare ut när vi spelar. Jag kan nu flytta mig och kameran flyttar sig. Vi kan ta och köra det där i Maximize on Play också så att vi lättare kan se oss spela runt det här. Så där, kameran snurrar inte runt och kameran följer spelbrädet på ett ganska trevligt sätt. Så på det sättet så ser vi då till att med hjälp av ett skript placera kameran där vi vill ha kameran. Kameran snurrar ju inte på grund av att vi har kopplat loss kameran ifrån våran player som är en boll som bara snurrar. Och det vi gör är att berätta att positionen för kameran är de här och de här k-
koordinaterna, och detta berättar vi med hjälp av lite skript i Unitys monodevelop-del. Och på det sättet så kan vi helt enkelt flytta runt kameran som vi önskar när spelaren rör på sig.